Och så kör ekvationen om bundna tillstånd. Det är alltså del 2, det finns en tidigare video om spridning. Här gör jag några uträkningar som står i Brandsten. Bundna tillstånd är väldigt viktigt i halvledarfysik, även i supraledare och många andra saker. Men Vårt ursprungliga exempel är elektronen i atomen. Ofta är det bra elektroner i åtanke, för man känner sig ganska bekant med dem jämfört med till exempel alfapartiklar och pimesoner. Så som tidigare kommer vi använda en hackig grupp. i det här fallet som atomkärnan håller fast elektronen med, som är en väldigt förenklad låda. Tänk dig det här som en approximation till en mjuk grop, det går faktiskt att bygga sådana här kvantbrunnar i laboratorier. Men det vi ursprungligen ville ha var ju en Att Atomkärnan håller fast det här elektronmolnet med en elektrisk potentiell energi som är proportionell mot minus 1 de r som den här kurvan. här. Som elektronerna här så vill den alltså falla in mot atomkärnan klassiskt. Men på grund av Heisenbergs så kan den inte falla in hur långt som helst utan den hamnar i det här molnet. Så det vi gör när vi löser Schiören-ekvationen och tar reda på c av x är så att, säga att hitta formen på det här sannolikhetsmolnet som vi får från kvadraten på vågfunktionen. Som i förra videon löser vi tidsoberoende-körenekvationen, som ser ut så, i en dimension. Och vi gör det för att få en lösning av allmänna tidsberoende könekvationen. på den här formen. Sen kan vi plusa ihop sådana här lösningar för att få en mer allmän lösning. Varje lösning vi kommer att trakta har bestämd energi. I det här fallet har vi sju möjliga lösningar. Jag kommer att använda FET för att illustrera det här. Där visar de energierna som de här gröna linjerna och v av x är den här lila kurvan. Tänk dig att det är en mjuk grop eller en sån här attraktiv potential. så Den här lilla kurvan betyder att det är en kraft mot mitten som elektronen upplever. Det blir lite abstrakt när jag hacket, hackigt. Utan tänk på den här hackigheten som sagt som en approximation. Och du försöker hitta vågfunktionen för elektronen, i det här fallet vid exempel tiden 0. Vad betyder det egentligen att energin inte är bestämd? Jag besvarade den i förra videon. Jo, till exempel i en superposition. Här i fet så kan vi ställa in en superposition när vi bestämma koefficienter som vi plöts ihop två olika tillstånd med. Den vågfunktionen kommer då ha en sannolikhet att absolutbelopp i kvadrat som faktiskt ändras i tiden. Tillståndet är inte stationärt eller stadigt, det vill säga det är ett förlopp som ändras i tiden. För de bestämda energinivåerna kommer stora psi av x är tidsberoende, men den har också tidsoberoende sannolikhet p. Så här ser det ut när man startar på Quantum Bound States i FET. Det vill att man ska klicka på en energinivå och då ser man om man trycker här vad vågfunktionen gör som funktion av tiden. Det är alltså stora psi som funktion av x och t. Och vi ser att det mycket riktigt beror på tiden när det går ett antal sekunder. Den på sig. Det är väldigt små energier i elektronvolt, det är små avstånd i nanometer och det är korta tider i 15 sekunder. Vi kan ta lite snabbare och sätta den rör faktiskt i tiden. Nu Har vi en bestämd energi, 0,30 elektronvolt, så ser vi att om vi plottar istället sannolikhetsdensiteten så är den konstant i tiden. Vågfunktionen beror på tiden. För ett stationärt tillstånd med bestämd energi så beror sannolikheten inte på tiden. Vi har en superposition när vi trycker på den här knappen tar vi halva den, halva den och så normerar vi. Då får vi den här sannolikhetstätheten som följer från den här vågfunktionen. Så ser Superpositionen mellan den vågfunktionen som vi nu ser gult och den vågfunktionen som vi nu ser gult blir så här. Och den har alltså en sannolikhetsdensitet som beror på tiden motsats till det här tillståndet i 1. Tar vi en väldigt grund brunn försvinner några av de möjliga tillstånden. Tar vi en bredare brunn får vi fler möjliga tillstånd. För att orientera oss har jag tagit en partikel vid den här höjden minus en halv i en grop som har djup minus ett. Om vi släpper den här lilla kulan så kommer den att röra sig fram och tillbaka. Så ett bundet tillstånd negativ energi relativt noll som vi valt här uppe. Så en väldigt viktig fråga är att om vi nu lyckas räkna ut den här vågfunktionen Psi, av x och T är elektronens position i atomen till exempel verkligen observerbar storhet? Och svaret är att ingen har ännu mätt positionen hos elektron i en atom. Det finns liknande system man kan mäta positioner i, men inte just i atomen. Så för att tolka det här måste vi gå tillbaka till början. Vad har det här att göra med spektrallinjer? Jo, en spektrallinje representerar energin som kommer från ett hopp mellan specifika möjliga energinivåer. Så om den här elektronen hoppar därifrån till dit så skickar ut en foton. och Energin hos fotonen är skillnaden mellan de här två energinivåerna. Och Alla möjliga sådana här kvanthopp genom de här spektrallinjerna. Ett vanligt missförstånd här i början är att de här spektrallinjerna är de här linjerna. När det är alltså inte utan det är alla möjliga skillnader. Det kan finnas vissa regler som förbjuder vissa hopp. Men i allmänhet är de här spektrallinjerna alltså från hopp mellan energier. Nu är den här hackergropen i en dimension bara leksaksmodell för atomenergier. När vi räknat ut lite energier så borde du kunna själv kritiskt säga varför är inte det här riktigt beskrivna av till exempel energierna i atomen. Men jag har förstås en av vissa poänger när jag skulle inte ta upp den här. En av de viktigaste poängerna är verkligen att energierna är kvantiserade. Att det bara finns vissa stegvisa energier och ingenting här emellan. Och det är alltså direkt relaterat till att det inte finns något mellan de här spektrallinjerna. Så hur gör vi för att lösa streckvationen? Jag tänker inte gå inom varenda steg utan det är samma princip som för barriären. Det här är ströminkvationen, det här är potentiell energin V, den här lila funktionen. organiserar om som tidigare. I varje region så har vi en sån här defensal Så Enda skillnaden är här inne i mitten kommer tecknet på den här differensen, tvärtom vad det var förut. För väljer vi energin här nere någonstans så finns det tillräcklig energi för att vara här klassiskt, som den här lilla partikeln som svänger fram och tillbaka i gropen. Men det finns inte tillräcklig energi för att vara här klassiskt, eller här klassiskt. Vi kommer att kunna lösa det exakt för den här hackegruppen. det kan vara bra att öva i det här enkla fallet på grafisk lösning. Till exempel från FIME LECTURES eller Branston. Prova gärna också numerisk lösning. och Denna fördelar egentligen den exakta lösningen som vi kommer att prata om här. Att den generaliserar ganska lätt till andra mer komplicerade och intressanta potentiella energier, V. Som sagt, gå igenom själv hur du gör det jämfört med förra videon. Det som då var K och kappa kommer nu att ersättas med det vi kan kalla alfa och beta. Beta är väldigt mycket som K och alfa är väldigt mycket som kappa. Men notera att totalenergin är nu negativ. Rörelsen k plus legenshi kommer att ligga här någonstans. Så visa själv att klistra ihop lösningarna här och här ger en sån här implicit ekvation där alfa och beta är de här två konstanterna och a är gruppens bredd. Nu måste vi ta till grafisk eller numerisk lösning, till och med med hack för att kunna hitta energierna. Så det gör att plottaren som funktion av E kommer att hitta att bara för vissa stegvisa energier finns det en lösning. För en grundbarriär kommer du till och med bara hitta en lösning. Därför har vi ett visst intresse att ta ett specialfall som är en oändligt djup grop. När V0 går mot oändligheten, så minus V0 går mot minus oändligheten, så går det att lösa det här exakt. Antingen som en gräns av den förra lösningen, eller att direkt bara säga att nu kommer det inte att vara någon chans alls att den partikel som är längst ner här tas upp hit. Så vi kan sätta vågfunktionen här ute, både vänster och höger, till 0 medan förut så kunde det sippra ut lite till vänster och höger via kvanttunnling. Det är traditionellt att flytta upp hela den här genom att plussa V0 på alltihopa innan vi tar gränsen. Och Då blir energierna inte så här som de är innan, utan de blir sådär. Det är det som står i Fysisk Handbok. Branschneck går igenom det här skiftet i sin bok här. Och Det här är nu en enkel formel, där N är ett heltal massan är massan hos elektroner, om det är elektron som är i den här gropen, och resten är kända konstanter. Så Nu lyckas vi räkna ut de här stegvisa energierna från skördepensionen. Men vår hackiga grupp är bara en leksaksmodell för riktiga atomer till exempel. Så om du kollar upp eller utifrån spektrallinjer räknar ut vad är energinivåerna i till exempel vätatomen. jämför dem med den här formen vi hade här, för stegvisa energier 1, 2, 3, och se om du kan hitta någon stor och någon liten skillnad. Men leksaksmodellen här fångar ändå den här viktiga poängen att det bara finns stegvisa energinivåer. Självförtroendet från att ha gjort en grupp kan vi använda till att göra två grupper. Som Feynman studerar i Feynman Lectures H2+. Det betyder att du har två protoner, då bara en valens elektron. Energinivåerna relativt någon slags grundenergi beror då på om du är i det här tillståndet eller det tillståndet. Och elektroner kan byta mellan dem och det ser vi i FET om vi klickar på den här fliken. Två brunnar. Det är alltså kemisk bindning till en molekyl. I de här två brunnarna så börjar redan tillstånden gruppera ihop sig på det här lustiga sättet som vi sen kommer att kalla band. Bandet här längst ner ser vi att det är två energinivåer som är väldigt nära varandra. Vi kan ta ett förstoringsglas och nu verkligen vill se att det är så. Om vi tittar på dem noggrant så ser vi att den med 29 elektronvolt den har lika stor sannolikhet att vara i bägge grupperna. och är en jämn funktion, det vill säga reflekterar vi den så blir det samma funktion. Medan det finns en annan funktion som är udda mellan de två grupperna. Sannolikheten är fortfarande jämn och den udda vågfunktionen har något högre energi. Feynman går igenom, enligt Heisenberg, hur den här utbytesväxelverkan som att elektronen kan vara där eller där resulterar i att de tillstånd som har bestämd energi här som Feynman kallar romersk 1 och romersk 2 den som har lite mer energi är den udda. Sen är det också energi från repulsion mellan protonerna. Så Plottar man energinivåerna som funktion av proton protonavståndet så ser man att det udda tillståndet har lite mer energi Därför så vill protonerna hamna vid ett visst avstånd. Och Det här minimat kommer alltså genom ett samspel mellan proton proton och den här utbytesväxelverkan som är att elektronen befinner sig i en superposition av att vara vid den här protonen och vid den här. protonen. Och Det här var ju Heisenbergs nobelpris 1932, allotropa former av vätgas. I hans fall var inte tillstånden var elektronen är utanför atomkärnans spin men det samma princip. Och det var alltså den som var udda som hade lite mer energi. Jag hoppar lite snabbt från en lägesberoende och tidsberoende vågfunktion Psi av X och T till två tillståndssystem, tillstånd 1 och tillstånd 2. Det vi gjorde egentligen var att lokalisera elektronen till två punkter som vi kan kalla 0 och en bit b bort, där de här protonerna är. Så Genom att bara fokusera på de punkterna har vi approximerat bort lägesberoendet. Det här är en allmän princip att approximera något som egentligen har lägesberoende till ett tvåtillståndssystem. Det är väldigt generaliserbart. Till exempel Josefsson övergången i supraleder som används i kvantdatorer handlar om ett kondensat av Cooperpar som skvalpar fram och tillbaka på sidor av en oxidvägg. Det ska jag inte prata mer om här men vi ska generalisera till att ha lite fler punkter. Flertillståndssystem. Jag menar alltså att om vi tar ett gitter. I tre dimensioner sitter atomerna ett gitter. I en dimension är det bara på en rad. Vi kan fokusera på att de har ett konstant avstånd B. och Det är sista fliken i fetappen. Många grupper tillåter oss att beskriva bandstruktur. Och bandstrukturen är just att energinivåerna tenderar att gruppera ihop sig i sådana här klumpar när man har flera energier. Och här kan vi till och med slå på ett elektriskt fält och därmed studera ledning av elektrisk ström i kvantfysik. Det man menar är alltså att när de här energinivåerna klumpar ihop sig så kallar vi det energiband. Teorin för det utvecklas av Bloch och Wilsons som var assistenter hos Heisenberg i Leipzig. Stationära lösningar till könekvationen som FET ger är en sån här våg. Ju fler joner man tar, desto mer modulerar sig den ut och då kallas det en blockvåg efter Felix Bloch. Det står i Fysiks Handbok, slå gärna upp det på Wikipedia och kolla lite mer om det. På introduktionskurs kommer vi inte att lösa exakt fem gropar, men att kvalitativt ha någon aning om det här från FET till exempel är en välmotiverad fördjupning som kan ge lite känsla för ledning av elektrisk ström i kvantfysik, halvledarfysik, lite om supraledare och så vidare. Låt mig nu sammanfatta de här två videorna. Vi lyckades räkna ut energin i en ändlig hackig grupp grafiskt eller numeriskt. Genom att lösa den här ekvationen där alfa och beta beror på energin Hitta energierna som uppfyller ekvationen. alltså stegvisa. Om elektronen befinner sig i en energinivå och hoppar ner till en annan skickar ut en foton och energin hos den fotonen är skillnaden här. Den syns som spektrallinje. Här hade vi bara grafisk numerisk lösning men i en oändlig grop har vi exakt lösning. Tar vi två grupper kan vi beskriva kemisk bindning. Den har att göra med att elektronen kan hoppa härifrån till hit. Protoner kan dela en elektron, så det här är inte två elektroner utan en elektron som de delar. och Det blir en kemisk bindning som alltså uppstår från kvantfysik. Växelverkan från att utbyta den här elektronen går inte att förstå klassiskt, man ska vara lite försiktig med att kalla det kraft, men det är i alla fall det som är upphov upp till kemisk bindning. Och Som vi sa, ett gitter även i en dimension ger energiband, så man kan lära sig mycket om materialfysik från att, att lösa sjörenkvationer i gitter, framledes även i tre dimensioner. Men hur var det med den här konceptuella grunden? Om vi ägnar så mycket tid åt att räkna ut den här vågfunktionen Psi av X, vad betyder den? Vad är det som svänger? Ja, psi av X var en x-representation av den här ketten, det här tillståndet Psi av T. Och För så är operatorn x, som bestämmer läget, konstant. Den har ett egenvärde lilla x, som är en av de verkande operatorn på det här tidsberoende tillståndet. Men Det är ganska viktigt att förstå att man inte måste prata om vågfunktioner överhuvudtaget. Heisenbergs rörelseekvation för den linjära operator L som vi redan har stött på i sösken kapitel 4 och i videon om Heisenbergs obestämdhetsrelation, där var tillståndet psi konstant Men det är operatorn som är tidsberoende enligt den här rörelseekvationen som är en differentialekvation för till exempel L lika med x som är tidsutvecklingen hos x och inte bara tidsutvecklingen hos medelvärdet utan även tidsutvecklingen till exempel hos bredden. Det är som är praktiskt med Schöne-ekvationen, vi kan använda matematik som vi har från vågfysik och, och lösa den. Men det är som är praktiskt med Heisenberg, att vi kan räkna ut till exempel sannolikhetsfördelningar utan att någonsin införa en vågfunktion. Men man skulle egentligen vilja ha bästa av båda världar. Det finns, det är Diracs eller Feynmans version som är en blandning mellan Schöringer och Heisenbergs bild, kallad växelverkansbilden. och Det är det som används i kvantfältteori. Det står lite om det i kapitel 9.8 i Sösken eller i Feynmans populärvetenskapliga bok om kvantelektrodynamik. Där har man en del av tidsberoendet hos tillståndet och en del av tidsberoendet hos operatorerna.